Lol. Så, vill du kolla? Hej. Vi är hemma hos mig och vi ska göra Ice Bucket Challenge på Lukas. Det är is och vatten. Är det här ätbart? Ja. Det är is. Det är fan stor. En stol? En stor isbit. Jaha, men du kan inte äta upp all is. En till isbit. En stor den här gången. Riktigt stor. Den lavar sig väldigt snabbt så får vad som brinner faktiskt. Ja, men det kan jag tänka mig. Men det är lite svårt att göra det i köket. Det här gruknar. Ha? Det gruknar. Jaha, okej. Jag kan gå. Någon gång, typ 2019 någonstans där. 2020 eller 2019. Så gjorde jag en... Lukas är kortet. Folk skriver Lukas är kortet. Jag får hålla mobilen här nere. Jag gjorde en point redeem sak som var Ice Bucket Challenge. Jag minns inte varför. Och nu är vi här. För att den redeemades 2 gånger. Så vi har en extra batch med is inne. Vad ska jag vara hellre nöd? Ja, alltså. Det är väl planen. Alltså vad ska jag... Men jag kan inte bara hälla den här då. Men... Jo. Eller ett smakprov. Men... Hallå, jag är väl ingen flaggstång med BTE? Det är fortfarande is, bara så du vet. Jo. Hör såhär crunch, crunch, nom, nom. Det är is dig, jo. Ja. Hoppas det. Yippie. Yippie. Jag har min jul för öppen, kolla. Ja, jag vill inte kolla på det. Okej, nu kör vi. Den här börjar bli tung. Ja, det är varför. Men det är så svårt att bara så här, ja, nu ska jag hälla en hink över mig. Anke, woo! Är det fortfarande ätbart för dig? Nej, ät inte det där, jag hämtar mer. Kärsha-vloggen. Jag känner hur det gör... Åh, oh, det är för att jag är där. Jag är is i nacken. Jag bara, varför gör det så, varför är det så kallt? Vad gör det för nacken för? Kläderna är så tunga. Åh, är det mer is? Nej, det är kaffe. Nu är vi tillbaka. Sluta ät isen, det finns kakor. Det är fortfarande is. Luke! Jag fick en jättestor klump, såg du det? Ja. Au! Du har is i nacken igen. Ja, men vad fan. Det var vad har vi lärt oss nu då, Lukas? Nu ser jag jättekort ut. Hallå. Smål. Gör inte så där. Jag ser fortfarande jättekort. Vänta. Gör inte så. Om du håller i kameran så blir du närmare. Så duckar du. Sluta ducka. Kan. Oh my god. Bastu. Vet du vem jag hittade i mitt kök? Vem hittade du? Ris. Varför sa du inte att du var här för? Kolla. Ris. Han var kallad. Ja, de har legat i frysen.
Du gillade is så jag tänkte att tina dem inte. Ta dem bra. Men jag vet inte ens vilken linje du ska gå nu. Eller vad du ska inrikta dig på. Eller vad... Aha. Du säger aldrig någonting. Jag kommer bakåka. Vänta, jag ska bara ringa en tolk. Va? Vart är Bläckdron när man behöver henne som mest? Alltså. Just det, ja, jag hörde inte vad du sa, men ja, exakt. Man har en bra överfärd på mig. Jag tänkte spara till sub, typ. Sub? Då får man... Sub. Och om man inte kan få sub, får man gifta den. What? Mm. Helt. Helt grattis. Aldrig hade jag kunnat ana. What? Jag har aldrig kunnat att fatta att det skulle vara en sån stund som den när man säger den är så man läser och då blir det den. Det make ingen sens, men så var det. Ja. Linda? Vart då? Jag och Linda. Vart då? Alltså jag är alltid så jävla sne tummen är i tumme. Varför är det sne? Inte lika sne. Alltså min är mindre sne. Det kan bli snigare, men liksom... Det kommer bli alla den kakan. Kan man göra en tumme upp i textform? Du menar med tecken? Ja, men i liksom så här... I textform. Vilken bra förklaring. Bortskämd, det är ordet. Jag känner mig så bortskämd. Varför då? För att du får vatten? Nej, men jag kommer bara hit och sen bara kakor och kaffe och vatten. Och, får du vatten? Och is. What? Som du själv har köpt? Just det, den var ju min. Jag glömde bort. Ja, vad bra. Men ta inte riskorn. Nej, du ska inte äta ris. Ja. Åh, men du, jag kan ju streama hela vägen hem. Men då blir det inte riktigt ett hej då. Du kan, men då doxar du också. Visst. Damn it. Vi är i Norrbotten. Vad mycket dålig säger. Det lät inte besant. Du ska hålla i den så här. Okej. Välkommen. Ja, tack. Nu kan du så här. Vänta, vilket håll är norråt? Ja, nej. Det är inte uppåt i alla fall. Nej. Vilket håll är norråt? Tror jag. Vi kan kolla. Men jag tror det är det. Stämmer den då? Ja. Wow! Check out that norr! Måste jag hålla i den? Nej! Egentligen så är vi så här. Kommer inte den där bridas? Nej. Mitt huvud är lika stort som det här. Ja. Oh. Vad har du rökt? Åh, gud, jag vet inte vad har jag rökt.
Det undrar jag. Som du skulle äta det. Gräs? Ja, jo, tack. Jag hade kunnat sätta upp ett tält där. På isen. Unlimited is. Hur fan menar du? Vadå unlimited? Du käkar ju upp den. Nej, men det är ju jättemycket is där. Ja. Det är nästan oändligt. Nej. Jag lovar, hade du sagt att du skulle äta upp all den där isen, uh-huh, så hade du inte ätit upp all den där isen. Nej, för att... Oändligt med is! För om jag äter is så får jag ont i magen. Jag måste införskaffa en sån här... Ismaskin? Ja. Mm. Om ni har en ismaskin, jag köper en för dubbla priset. Nej, vänta alltså. Man borde börja i botten. Man borde... Glöm vad jag sa. Jag köper en. För lika mycket som jag kunde köpa två ismaskiner för. Det är alltid någon som ska komma med en opinion. Ja, då gör man inte det heller. Jo, det får man. Det får man. Jävla ja. Just det här. Fan. Ha ingen åsikt. Jag har aldrig varit på sjukhuset. Inte jag heller. Jag vill se Lukas klippa gräset. Men det är redan klippt. Pappa klippte det idag. Har du en sax? Nej, har du en sax? Ja. Kan du hämta den? Eller kan jag hämta den? Jag är ju fort... Droppar du? Kötten. Nu ska ni få se på grejer. Klipp inte för långt. Tack för mig. Vi gjorde det! Men nu är det slut på kaffe, nu är det slut på kakor och... Slut på... Is. Slut på is. Så det var fan så ändligt. Nej, isen är kvar där. Den är kvar. Men vi har... Mm. Kan du söka upp så här en PNG på Google Images där det står Advancement Ice Bucket Challenge? Det är något fel håll. Ni får bara, okej, vi gör från det här hållet och sen så får ni bara flippa det in post, okej? Tjing! Vi gjorde det! Tjong! Så. Tack för Ice Bucket Challenge.